Jo, alltså det här med att ha ett gemensamt valutaområde är inte alldeles enkelt. Och jag ska inte gå igenom teorin för optimala valutaområden och så, men bara säga att jag ska återkomma lite till det. Men det var ett uppenbart problem att skillnaderna var så väldigt stora mellan framförallt de mellaneuropeiska staterna som Tyskland, Holland och även Finland i norra Europa å ena sidan med ganska, kan man säga, effektiva industribranscher och å andra sidan då Sydeuropa som fortfarande släpade efter då när det gällde produktivitet och framförallt då högteknologisk produktion. För att ett gemensamt valutaområde och gemensam penningpolitik betyder egentligen att man ska helst ha ganska likartad ekonomisk struktur. Så att en given penningpolitik och valutapolitik passar alla delar. Här har vi också då det här med skuldsättningen. Och utmärkande för just de här krisländerna, Grekland, Irland, Italien och Spanien. Det var då alltså den ljusa i 2010, den svarta i 2002 och den mörkblåa eller den blåa i 1995. Och då ser ni till exempel Grekland som då redan 95 låg uppe på 100% av BNP. Var uppe 2010 i någonstans över 140% av BNP. Och ursprungliga kriteriet för att få vara med i den monetära unionen var 60% av BNP. Och då kan man ju fråga sig hur i jösse namn släpptes Grekland in med dessa stora skulder? Ja, det var, påstår nog de flesta, av rent politiska skäl. Man ville ha med Grekland. Och, men ni ser ju då faktiskt att Tyskland, de har också ganska stora statsskulder. Mycket högre än Sverige till exempel. Om ni tittar på Sverige så har ju vi, låg vi uppe på nära 80% 95, men vi är nere i 40% här. Ska komma tillbaka till det. Och så nämnde jag ju då det här. Nej just ja, jag hade inte med. Men här har ni ju USA också då. Som också har stora skulder. Men i USA finns det ju då en gräns. De kan inte ha hur stora skulder som helst. Därför att det finns något som heter budgetstupet som ni säkert har hört talas om. Så att när man har ägnat sig åt upplåning upp till en viss gräns, då är det stopp. Va? Då måste politikerna enas om att annars är de om att på något sätt spara eller höja skatter. Annars så är de tvungna att ta bort saker och ting som kan vara rätt jobbigt om man ska göra det kortsiktigt. Och då kan man ju fråga sig så här. Om det nu bröt ut en så stor kris i euroländerna till att börja med, varför gjorde de då inte likadant som Obama i USA? Tillverkade ett jättelikt stödpaket och stöttade upp alla de krisande industrierna framförallt i södra Europa. Ja, det är den stora skillnaden är att Obama disponerar trots allt en federal budget som ligger på ungefär 20% av BNP. Men EUs samlade budget ligger på ungefär 1,5% av samlade BNP. Och det är euroländernas samlade budget ligger väl ungefär på samma nivå av sin samlade BNP. Och EU-kommissionen kan ju bara vädja till medlemsstaterna att göra egna krispaket. Det gjorde de också nu. Sätt igång nu och gör upp krispaket, sa EU-kommissionen. Men de kan inte beordra medlemsländerna att göra krispaket. För att den finanspolitiken är nationell. Nu fanns det ju då några EU-länder som hade bytesbalansöverskott och starka offentliga finanser som Holland, Sverige och
även Tyskland, även om Tyskland har rätt stora statsskulder. Och där fanns då ett utrymme för expansiv ekonomisk politik och finanspolitik. Men i Grekland, Italien, Portugal och Spanien hade man helt enkelt inte råd, ansågs det. Därför att det var redan alltså lånestopp, bankerna vägrade låna ut pengar med tanke på de gigantiska statsskulderna så de hade vuxit. Och här har jag då citerat Lars Calmfors, en känd svensk nationalekonom som har skrivit den här uppsatsen Finanspolitiken i EU-länderna som finns med i den här Persson och Skuldt-boken Tillämpad makroekonomi som ingår i kurslitteratur. Och han skriver så här då. Om ett land med egen valuta för en mycket expansiv finanspolitik får det stora effekter på ränta, växelkurs och inflation för landet. Medvetenheten om det kan antas disciplinera finanspolitiken. Men i ett valutaområde med många deltagarländer har politiken i varje enskilt land liten effekt på dessa variabler. Dessa försvagar incitamenten för finanspolitisk disciplin. Om det finns några grekiskfödda här så hoppas jag att ni inte blir förelämpade när jag säger så här att det var nog en och annan i Grekland. Ja, du är grekisk född. Nej, okej. Okay. Jag bara. Som resonerade så här att nu kan vi göra vad tusan som helst för de kommer ändå att skicka pengar till oss om vi råkar riktig kris. Va? Det fanns kanske en och annan som resonerade så. Och det är ju klart att i och med den här djupa krisen så var ju om euron skulle räddas och överhuvudtaget projektet överleva var ju då de starka euroländerna tvungna att på något sätt hjälpa till. Och i december 2011 beslutade de 17 euroländerna att genom en så kallad mellanstatlig finanspakt förbinda sig att skriva in regler om maximalt 0,5% strukturellt och maximalt 3% totalt offentligt underskott i grundlagarna till och med. Och vad menas då med strukturellt och totalt? Ja, alltså, man brukar dela upp ett underskott i konjunkturell del, alltså den delen som beror på den tillfälliga konjunkturen och det som återstår är det strukturella underskottet. Men britterna la in veto, för det här var då ett EU-beslut. Även om det gällde euroländerna så var det ett EU-beslut och britterna la in veto så det blev ingen fördragsfäst pakt utan anslutningen blev frivillig. Men i alla fall för att då de här krisdrabbade länderna skulle ställa upp på den här hårda disciplinen så inrättade man också då en tillfällig och en permanent krisfond där pengarna då skulle kunna delas ut som stöd för dem krisländer som förband sig att driva en väldigt hård sparpolitik. Är det med Sverige deltagare? Har vi skrivit in i vår grundlag? Nej. Det var en stor diskussion om det, men det var nog rätt bred enighet om att vi inte skulle vara med i detta. Och man kan ju säga så här att Sverige har ändå uppfyllt de här kraven mycket länge så att vi behöver liksom inte skriva in det i några grundlagar, tyckte nog i alla fall de flesta. Jag tror att det var rätt bred enighet över blockgränsen om detta. Hur är uppslutningen i övrigt? Vad sa du? Hur är uppslutningen till detta i övrigt? Ja, alltså euroländerna har ju i princip anslutit sig, men hur det är med inskrivningen i grundlagar vågar jag inte säga hur långt det har gått. Men i princip har de alltså anslutit sig till att de ska göra detta, va? Men det är politisk strid om detta i så gott som alla, framförallt krisländer. Svenska pengar i krisfonderna? Det finns svenska pengar också i krisfonderna. Ja. Och också via Internationella valutafonden, för valutafonden har också pumpat in pengar i krisfonderna. Och Sverige deltar ju också där, va? Så att vi är med, va? Om vi tar just fallet Grekland som är kanske lite speciellt intressant för att
man bedömer ju så att Grekland är det svåraste problemet. Va? Man har då lovat 130 miljarder euro av EU gemensamt med Internationella valutafonden, och som motprestation ska de då ta ett åtgärdsprogram som på sikt får ordning, ska få ordning då på landets offentliga finanser. Och den så kallade trojkan, som består då av EU-kommissionen, Internationella valutafonden och Europeiska centralbanken, de ska då övervaka det här. Så de reser dit då och kollar upp att grekerna verkligen följer det här. Men de som följer grekisk politik inser ju hur stor turbulens det här har lett till. Jag såg just den senaste opinionsmätningen som kom alldeles häromdagen, visade då att det svenska vänsterpartiets systerparti som heter Syriza, som är en sån här väldigt bred vänsterkoalition, är störst i opinionsmätningarna, ligger på uppåt 26%. Så att de nuvarande regeringspartierna, som består av en slags koalition mellan de gamla socialdemokraterna och borgerligt parti, de har uppenbara problem då att, så att säga, få hem det här budskapet. Och, så att det är ytterst osäkert hur det ska gå. Va? Och då kan man ju ställa sig frågan, varför är det så mycket svårare att få ordning på de offentliga finanserna i Grekland om man jämför till exempel med oss i början på 90-talet då? Ja, det var viktigaste var ju helt enkelt det att vi kunde då släppa kronans koppling till ecun. Annars hade det varit praktiskt taget omöjligt att få bukt på våra jättelika underskott. Men de är bundna till att så länge de ska stanna i eurosamarbetet så är det jättetufft. Men sen är det nog också så att det är olika politiska kulturer. I Grekland är klassklyftorna har ökat i Sverige också, och i praktiskt taget alla nationalstater på senare år. Men det är fortfarande så att klassklyftorna i Grekland är oändligt mycket större. I Grekland finns det inget förtroende riktigt för att de skattepengar man betalar in verkligen kommer till effektiv användning. Den grekiska överklassen, om ni tillåter att jag använder ett sånt begrepp, rika redare och så, de placerar sina pengar på olika skatteparadis och vägrar att betala skatt. Och då säger den grekiska underklassen att varför ska jag betala skatt för när de där skurkarna struntar i det? Och det är överhuvudtaget alltså ett tilltro, man har mätt tilltron, om man litar på sina politiker. Och även om det naturligtvis finns en misstro här i Sverige mot politiker, jag ska inte säga annat, men det är ändå siffror som ligger väldigt mycket högre än i Sydeuropa. Så om man frågar folk, har du förtroende för regeringen eller riksdagspartierna och så, som statsvetarna mäter ständigt och jämt här. Statsvetarna i Göteborg har ett sånt stort projekt. Så det är stora skillnader. Jag hade en, som jag själv tycker, belysande upplevelse 1995. Det var så att det fanns något som heter New Left Forum, där vänsterpolitiker från hela Europa träffades och diskuterade gemensamma problem. Och det råkade äga rum i något som heter Delphi, den gamla klassiska med staden med oraklet. Och det var precis just då den här berömda Toblerone-affären hade spruckit. Jag vet inte om ni är så unga så ni inte upplevt det kanske. Men det var ju så här då att Ingvar Carlsson, statsministern, hade pekat på Mona Sahlin som lämplig efterträdare som partiledare. Och så visade det sig då att Mona Sahlin hade köpt en Toblerone-kaka för sitt statliga kreditkort. Va? Och det blev ett herrans liv, och det slutade med att Mona Sahlin fick dra sig tillbaka som kandidat, och så valdes istället Göran Persson så småningom. Och då stod det här, var ute i hela världspressen, även den grekiska pressen. Och mina då italienska och grekiska kamrater kom och liksom slog sig för huvudet.
Liksom, dumma svenska, vad är detta? En chokladkaka. Våra politiker, de skaffar sig älskarinnor i Aten och Rom som de liksom betalar hyran på med sina statliga kreditkort. Det är ingen jämt. Tycker alla människor är självkort, självklart liksom att det är på det viset. Ja, ni kanske tycker att jag förtalar greker och italienare, men alltså, jag älskar greker och italienare, så det är inte det, va? Men de har politiska system som har sina historiska rötter. I båda länderna har det varit inbördeskrig, och sånt skapar alltså helt andra motsättningar än vad vi har haft turen, så att säga, att uppleva här med 200 år av fred och så vidare. Alltså, därför är det väldigt stor skillnad på. Man kan jag säga då ändå, alltså, min uppfattning för den tiden, jag är så gammal, var ju då att det var ju en insideraffär egentligen inom socialdemokratiska partiet, så att det fanns helt starka krafter som inte ville ha henne som statsminister, och där blev det liksom förevändningen då, för att kasta ut henne, så att hade hon varit populär så hade hon inte fallit på det där. Jo, absolut. Visst, var säkert så. Men alltså, samtidigt kan man ju säga att hade motsvarigheten hänt i Grekland så hade det aldrig kunnat bli en så stor historia, eftersom kulturen där är så väldigt annorlunda. Ja, alltså, vi kan göra jämförelse med Tyskland då, som har fått integrera i Östtyskland. Det är ju från Berlin. Sen så finns det ju några olika kulturskillnader därifrån. Men Tyskland måste ju ha ändå pumpat in en hel del pengar när vi gjort åtgärder i Östtyskland för att lyfta den biten, som idag då var faktiskt ganska effektivt att fortsätta. Jo, alltså, det är väldigt bra jämförelse, och som många har gjort för övrigt också i den internationella diskussionen. Och det var ju så att det var ju gigantiska belopp som överfördes, kan man säga, från västra halvan till östra halvan. Bara det faktum att man slog ihop valutorna. Hade man gått på, så att säga, den svarta börskursen på gatan, så hade ju det varit oändligt mycket mindre pengar som tyskarna hade fått sig på sin valuta. Men det var ju en helt annan politisk ekonomisk struktur i östra Tyskland. Man ska ju komma ihåg att efter kriget så skickades stora delar av produktionsapparaten och den moderna tekniken skickades till Sovjet. Medan däremot i västra Tyskland så skickade USA in via Varsalhjälpen väldiga bidrag. Så det var, jag ska inte försvara gamla diktaturen i Östtyskland, men en av orsakerna var denna oerhört stora skillnad. Så att det var precis som du säger, så att man kan ju säga att hade Tyskland behandlat grekerna på samma generösa sätt som de behandlade östra Tyskland, så hade ju det varit en helt annorlunda situation. Och sen kan man ju då säga att det är ändå så att det finns tyskar som klagar på alla dessa pengar som de ska behöva skicka till de lata grekerna, som de säger. Men man ska ju komma ihåg att tyskarna har ju tjänat oerhört mycket på eurosamarbetet. För de har ju kunnat hålla då en låg valutakurs jämfört med den egna produktiviteten, och det har ju befrämjat den tyska exporten något alldeles våldsamt, kan man ju säga då. Så att, ja. Men det är en känslig fråga. I alla länder har det ju, i Finland till exempel, har det bildat ett särskilt politiskt parti på det här att vi ska inte betala ett öre till grekerna eller italienarna och så. Ja, sen kan man ju också då titta på Europeiska centralbanken. Varför kunde inte Europeiska centralbanken göra som Federal Reserve, alltså Ben Bernanke, i centralbankschefen i USA, och skicka ut en massa, köpa upp en massa obligationer och så? Ja, enligt EU-fördraget så ska ECB koncentrera sig på låg inflation, ingenting annat. Trots det så sa ECB-chefen Draghi, heter han, italienare, sommaren 2012 att euron ska försvaras till varje pris. Och för övrigt så sa Merkel mer eller mindre detsamma ganska nyligen. Vi ska inte låta euron klappa ihop, vi ska försvara den till varje pris. Och i september 2012 så beslöt majoriteten av ECBs direktion att låta stödköpa krisländers statsobligationer
för att få ner räntenivåerna mot att länderna ingår avtal om reformåtgärder med krisfonderna. Till exempel Spanien. Man köpte upp väldiga mängder spanska statsobligationer på samma sätt som man i USA köpte upp statsobligationer för att skicka ut pengar i systemet. Men det här var egentligen oerhört tveksamt om ECB har rätt att göra på det sättet. Den tyske centralbankschefen som heter Jens Weidmann, han reserverade sig mot beslutet. ECB kan möjligen köpa tid. Politiken måste angripa problemen med tuffa strukturreformer och inte överlåta åt ECB att agera. Enligt en intervju i Dagens Nyheter i januari 2013. Och det är fortfarande så en stark motsättning inom Europeiska centralbanken. Typiskt nog är det centraleuropeerna anförda av Draghi, sydeuropeerna skulle jag säga, som driver på för att förvandla ECB till någonting som mera liknar Federal Reserve i USA. För att om ECB skulle ta ansvar också för den övergripande penningpolitiken och ta ansvar för alla statsskulderna så att säga, i euroländerna, så går det ju med nödvändighet mot något slags federation. Då blir det en gemensam eurostat, åtminstone ur ekonomisk synpunkt. Och nu är ju frågan alltså, vad händer nu när Merkels CDU har gått ihop med Socialdemokraterna, bildat gemensamt. Och fortfarande så lever ju då minnet från 1923. Man är livrädda för att det ska bli inflation och en försvagad euro. Så att frågan är, kommer tyskarna att vidmakthålla den här tuffa linjen och motsätta sig det här att ECB tar ansvar också för de krisländernas skuld eller inte? Därmed tänkte jag nu ägna den sista, vad det nu blir, dryga timmen åt Sverige. Och då har jag visat den här figuren förut. Ni ser alltså då att det som händer då under 90-talskrisen, det är att arbetslösheten brakar upp i en höjd som vi inte hade befunnit oss sedan 30-talet. Och samtidigt så rasar inflationen ner i botten. Och sen kan man säga att den har legat lågt ända sedan dess. En dramatiskt annorlunda situation. Som jag berättade igår så fick vi en borgerlig regering under Carl Bildt som kom 91 i valet. Och den regeringen hade väldiga problem och delvis därför så förlorade de valet 94. Och då blev det så att Socialdemokraterna fick 45% och vi, Vänsterpartiet, fick 6%. Så gjorde vi faktiskt upp om det första stora budgetsaneringsprogrammet. Något som är ganska bortglömt, att vi faktiskt var inblandade i det. Göran Persson har haft en tendens, om jag får säga någonting i egen sak, att säga att det var jag som gjorde det här, liksom mer eller mindre på egen hand. Men det var faktiskt så att vi var med och göra det första, och det var framförallt skattehöjningar. Alltså vårat bidrag var att vi ville i första hand ha skattehöjningar och inte besparingar. Men däremot var vi överens om att det var absolut nödvändigt att få fram ett sånt här, att få ordning på de offentliga finanserna. För alltså budgetunderskotten låg på nivån över 10% av BNP. Och då kan man ju säga så här, att man varit en gammaldags doktrinär keynesian, så skulle man ju ha sagt så här, men titta på arbetslösheten. Vi måste föra en expansiv finanspolitik. Vi måste låna upp massor av pengar och ösa ut i ekonomin för att klara arbetslösheten. Men jag kanske ska ta det också, det här citatet först. Göran Persson säger
en intervju i årsskiftet 94-95. Något mer förnedrande än att behöva stå i New York eller London och förklara svensk ekonomi och de svenska välfärdssystemen för 25-30-åriga finansvalpar. Det finns inte för en svensk politiker. Och vad menar han nu med det här? Ja, resonemanget är det här att Sverige var alltså utsatt för en misstro från det internationella finanssystemet. Vad frågan om, skulle vi överhuvudtaget få låna pengar? Jag fick själv besök av två utsända från Goldman och Sachs, en sån här stor intervju. Vad heter de? Ratinginstitut kallas de för. Där de skulle också kolla upp den här konstiga typen, alltså det här konstiga partiet som plötsligt har kommit i majoritetsställning i Sverige. Va? För att kolla då vad vi var för några och vad sannolikheten var att vi skulle kunna få ordning på finanserna. Va? Och det var helt enkelt så att hade vi drivit expansionspolitik enbart, då hade räntorna gått upp. Det hade varit jättetufft att få låna pengar utan att betala ännu mer i räntor. Det hade drivit upp underskottet ännu mer och höjd ränta leder till stärkt valuta, för då strömmar pengarna in i landet. Och stärkt valuta motverkar exporten så att den uppgång som faktiskt hade börjat redan före valet 94 hade brutits. Så resonerade vi i alla fall. Så att vi var överens om att det skulle på något sätt höja skatter och sparas. Men sen hur sparandet skulle gå till var det svårare att få enighet om. Och om man ska vara lite cynisk kan man säga så här att socialdemokratiska regeringen behöll oss som samarbetspartner efter det att EU-valet var överstökat. Och när det hade blivit ja till EU i det, då dumpade de oss och skaffade sig en ny partner, nämligen Centerpartiet. Och vi som ville ha samarbetet, det var inte alla vänsterpartier som ville det, var rätt sura. Men annars kan man ju säga att rent partiegoistiskt var det rena julafton för oss, därför att då framstod det ju som att själva genomförandet av det här väldigt obehagliga budgetsändningsprogrammet var det ju sossarna och Centerpartiet som fick genomföra. Så att vi lyckades ju då i valet 98 stiga upp till ända upp till nivån 12%. Och det var nog delvis för att folk uppfattade oss som dels ansvarstagande med att vi hade ställt upp det första programmet, men ändå ville ge det hela en annan inriktning. Ja, det var det här resonemanget jag förde. Alltså att en grundtanke i budgetsaneringen var att effekten av en finanspolitisk åtstramning skulle motverkas genom att lägre räntor stimulerar konsumtion och investeringar och befrämjar exporten genom en försvagad krona. Det var i korthet resonemanget. Sen kom då under 90-talet ett antal mycket stora reformer. I stora drag i enlighet med det som föreskrevs i det här som kallades Washington-konsensus och det här som jag pratade om, de nya ekonomiska doktrinerna. Det var avregleringarna. Det kom redan under regeringen Bildt, men det fortsatte kan man säga under S-regeringen. Man avreglerade tele, el, järnväg och post. Man mindre generösa socialförsäkringar, man... Vi ska komma ihåg att A-kassan låg på 90% på den tiden. Man sänkte det till 80%. Man fick ett nytt budgetsystem. Jag ska återvända lite till det. Men det viktiga var att med utgiftstak att det här nya budgetsystemet innebar att man inte kan göra oheliga allianser mot regeringen. Så att alla partier som säger nej till en viss besparing måste i så fall också tala om hur man ska finansiera det. Och det gjorde det mycket svårare att, så att säga, fälla regeringsförslag. Vi fick ett nytt pensionssystem som ni lever med. Och det var ju då en förhandling mellan de borgerliga partierna. Vänsterpartiet var inte inblandade i den här uppgörelsen. Men de borgerliga hade länge drivit då att man skulle ha ett inslag av premievalssystem och aktieägande i det här nya pensionssystemet.
Jag har sån tur så jag är född 6 dagar innan det här systemet slog in. Så jag lever enligt det gamla ATP-systemet. Ja. Och Riksbanksreformen. Alltså framtida medlemskapet i den monetära unionen krävde att alla länderna reformerade sina centralbanker så att de blev formellt sett oberoende, fristående. Jag menar, i grunden är ju naturligtvis Riksbanken statens bank. Va? Och i den meningen så står den ju under riksdagens och regeringens. Den är underordnad riksdag och regering. Men genom ett antal då nya regler som säger då att de här ska väljas på 6 år, riksbanksdirektörerna. Man får inte avsätta dem. De är skyldiga att täppa till öronen om politiker går ut och säger det ena eller andra. De ska inte lyssna på vad politikerna säger överhuvudtaget, utan de ska vara fristående. Vi och Miljöpartiet motsatte oss den här riksbanksreformen. Vi ansåg att politikerna mycket väl kunde ta det här ansvaret själva, men den stora majoriteten tog detta beslut. Och en kombination av budgetsaneringsprogrammen och dessa då strukturella förändringar framhölls då som den stora orsaken till detta, som den dåvarande finansministern, när Göran Persson blev statsminister 1996, så blev Erik Åsbrink finansminister. Och han utropade då Sverige till världsmästare i budgetsanering. Alltså ni ser ju då att det här är då finansiellt sparande i offentlig sektor. Det är det mått man brukar använda på den totala offentliga finansernas underskott eller överskott. Och då ser ni då att det dyker ner och är nära över minus 11% då, när det var som värst 93-94, och sen går det upp och vänds till överskott här i början på 2000-talet. Och sen har det legat med överskott i stort sett. Ja, nu det här är från budgetpropositionen som gjordes i september. De senaste prognoserna är kanske inte riktigt så optimistiska när det gäller 2015, men i alla fall. Och här ser ni en annan sak. De som till äventyrs tror att det enbart är Anders Borg och den nuvarande regeringens förtjänst att vi har starka offentliga finanser, så vågar jag påstå att det var det mesta av det här med överskotten samlades ihop under en annan majoritet. Jag har brukat säga det till Anders Borg. Han kommer ju hit en gång om året och han säger inte emot. Han är fullt medveten om det. Ja. Men ser man inte här också att det är en väldigt lång fördröjning på åtgärder innan situationen har blivit bättre? Ja, du menar här? Ja, alltså man kan ju säga att den djupa krisen kommer ju här då. Och det gick ju med sån fart fram till kronan kopplades loss från ecun, så att det måste man nog säga, även om jag inte var någon stor vän av regeringen Bildt, så att det var väldigt svårt för regeringen Bildt att mycket snabbt, men jag ska komma ihåg att ett budgetbeslut till exempel, det är ju först nästa år det slår igenom, och sen ska de åtgärderna i sin tur slå igenom och så vidare. Så att jag tyckte nog att det var ganska snabbt som det här vändes uppåt här. Och när man jämför till de nivåerna som vi ligger på och belåning och så vidare som var på den andra sidan, så är det ändå i princip en 10-årsperiod för att ha annat i den situationen. Ja, men alltså jag menar, raset gick ju på 3 år. Så. Och jag menar att om vi skulle ha gått ännu snabbare uppåt här, va? Då hade det behövts åtgärder som hade varit fruktansvärt dramatiska. Jag tror vi hade fått ett uppror nästan på gränsen till oroligheter som grekisk typ om vi hade försökt oss på något ännu tuffare. Ja, men hur reagerade svenskarna på det här? Drabbades de mycket? Ja, alltså det var ju stor upprördhet, va?
Och det handlade ju framförallt om vilka det var som skulle drabbas av de här besparingarna. Och framförallt när man då sänkte A-kassan. Det finns ju en berömd tv-scen, minns jag, från 95 tror jag det var. Det är en gammal tant som går fram till Göran Persson och hötter min även och säger någonting argt. Och då säger han, ska du säga din kommunist, säger han till henne. Och då säger, jag har röstat på Socialdemokraterna hela mitt liv. Och det värsta jag hört, säger hon då. Och det här var, minns jag, hela svenska folket nästan iakttog det här. Och, så det var tufft. Men det drabbade liksom inte sjukvård och skola och sånt som man ser det nu? Jo, alltså även kommunernas ekonomi försvagades. Och tillväxten av pengar till, om jag ska säga några ord om det, även om det kanske ligger lite utanför makrokursen, men både Svenskt Näringsliv och SNS har nyligen kommit med rapporter som säger att trots allt, alla klagomål på hur lite pengar det är till skola, vård och omsorg, så har det tillförts resurser till skola, vård och omsorg successivt under en mycket lång period. Va? Även här då under den värsta krisen. Då är problemet bara då att det finns till exempel statistik som visar att elektronik, mobiltelefoner, datorer har halverats i pris de senaste 15 åren ungefär. Medan däremot att producera offentliga tjänster som utbildning som vi ägnar oss åt här, eller sjukvård eller äldreomsorg, det är oändligt mycket svårare att datorisera och effektivisera och så. Va? Så det blir hela tiden relativt sett dyrare. Kostnaden för sjukvård och tandvård till exempel har dubblerats jämfört med alla andra priser de senaste 15 åren. Så därför måste hela tiden mera pengar överföras till skola, vård och omsorg som andel av BNP för att man ska upprätthålla givna proportioner. Så därför är det ganska missvisande att bara peka på hur mycket pengar som går in i skola, vård och omsorg. Det finns ett grundläggande sånt strukturellt problem kan man säga i finansieringen av den offentliga sektorn. Okej, men det får ni kanske ta upp igen på nästa kurs, mikrokursen som mera går in på sånt. Ja, för att då, när vi blev med i EU från 1 januari 1995 så skulle vi då uppfylla ett antal krav. Inflationen skulle vara låg, räntan skulle vara låg, det offentliga underskottet fick inte vara mer än 3% av BNP, statsskulden skulle ligga på 60% av BNP. Kronan skulle kopplas till EUs växelkursmekanism och så hade vi det här med den fristående centralbanken. Och när kraven hade uppfyllts så skulle Sverige egentligen enligt fördraget automatiskt genom ett beslut i ministerrådet anslutas. Men det gjordes en ensidig protokollsanteckning av den svenska regeringen inför EU-förhandlingarna att svenska folket ska bestämma det här själva. Och det var det som så småningom ledde till en folkomröstning om EMU-medlemskapet. Där har vi denne man som har spelat en viss roll i mitt liv. Men jag vet inte hur mycket ni har upplevt honom. Det var ju ett tag sedan. Det var 2006 han lämnade statsministerposten. 1997 kom han med en bok. Och då var han ännu motståndare till att Sverige skulle vara med i den monetära unionen. Och då säger han så här. Jag har hela tiden haft den åsikten att du inte kan ha en penningpolitik på europeisk nivå och en frikopplad finanspolitik på nationell nivå. För den här europeiska penningpolitiken kommer att styra också den nationella finanspolitiken. Om man ska lyfta dessa saker till en europeisk nivå, vilket jag mycket väl tror kan bli resultatet av EMU, alltså den monetära unionen, då byter vi karaktär på den europeiska unionen och går mot en mer federativ lösning. Jag tycker det här är ganska profetiskt. Jag tror han har rätt i det han säger. Men så blev Persson ordförande i EU 2001. Vi hade de här Göteborgskravallerna. Om ni
en eller annan minns dem, med stenkastning och annat. Och Persson blev en varm EU-vän. Och nu säger han då plötsligt något ganska annorlunda, nämligen att man kan mycket väl ha en självständig svensk finanspolitik och skattepolitik som medlem i den monetära unionen. Och jag tror att en av orsakerna till att det blev ett nej i folkomröstningen 2003 var nog att svenska folket upplevde det här ganska motsägelsefulla. Att Persson hade bytt åsikt så plötsligt och så, ja, med användande av helt andra argument. Men det är, nu sa jag något väldigt kontroversiellt, så ni får bedöma själva om ni, vad ni tror själva. Ja, i alla fall, de flesta är nog rätt överens om att om man ska avskaffa sin växelkurs och gå in då i en gemensam valuta, så måste man uppfylla vissa krav. Arbetskraften ska vara rörlig. Men i USA med den gemensamma dollarn, om det blir arbetslöshet i Texas, så kan man sätta sig i husvagnen och så drar man till Kalifornien, till Silicon Valley, och söker jobb där. Va? Det är gemensamt språk, även om det är många som är spansktalande och så är det ändå i grunden ett gemensamt språk. Och så, va? Det är ett mycket större steg, för att ta det klassiska exemplet, för en svensk skogsarbetare att ta jobb vid en spansk vingård eller tvärtom. Va? Olika språk, olika kultur och så vidare. Lönerna ska vara flexibla och helst också gemensamma över hela valutaområdet. Strukturen måste i grunden vara någorlunda likartad. Alltså när man drabbas av en kris, till exempel i en viss bransch, så ska det helst vara likartat över hela området, så att man kan driva en gemensam politik för hela området. Också då det mera omstridda, det här med att i grunden krävs nog också en gemensam finanspolitik och en hyggligt stor gemensam budget för att det ska funka. Och det kanske åt det vägen, på den vägen som den monetära unionen nu är på väg. Och jag tror vi ska göra så att vi tar pausen här för att sen avsluta.